Vi är hög av serier. Tillbaka i rutan. Anders Lundgren. Fredrik Kaplan. Let's go! Anders? Ja? Välkommen tillbaka. Här. Även om det har varit en tung vecka efter påsk så nåddes vi av oerhört sorgliga nyheter. En kollega och person som jag uppskattar mycket för hans gärning för seriekulturen, Ed Piskor, valde att ta sitt liv då förra måndagen, 1 april. Så det har ju känts oerhört tungt. Liksom, han har ju varit en... vi har ju intervjuat hans kollega Jim Rugg här på högen. Och jag kände ju inte Ed Piskor personligen, men han har ju liksom varit en stadig del av mitt liv ett par år eftersom Cartoons Kayfabe, som ju var hans och Jim Ruggs show, de har ju varit så oerhört produktiva, så man har ju kollat på det ett par gånger i veckan i alla fall. Jag har inte sett vartenda avsnitt, för det, som sagt, det är ju, vad är det, närmare 2000 episoder tror jag med. Det är mycket. 1700 någonting. Men i alla fall, och vad ledde fram till denna tragiska slutpunkt? Det är ju, förstås kontrovers kring det. Men som utomstående betraktare då, så vitt jag har bedömt situationen, så var det ju en nu 21-årig kvinna då som trädde fram och anklagade Piskor för att ha under då pandemiåren när hon var 17-18 bast, har försökt att grooma henne och få henne att dyka upp hem hos honom. Och som bevis för detta då, så hade hon något hopklipp av chattkonversationer som som hon menar då bevisade att ett Piskor var ett as som gillar unga tjejer och inte skämdes för det liksom. Det är ju som jag var inne på tidigare, liksom, som utomstående betraktare så är det ju omöjligt att kunna ge något definitivt svar kring om detta var sant eller inte, men alltså den bevisföringen som jag har sett var ju inte särskilt övertygande för att någonting annat än att Piskor kan ju det är ju korkat om man är närmare 40 år och stöta på 17-åringar, men om det, jag tyckte inte att man kunde liksom läsa ut det av just det som presenterades direkt, utan det var en del olyckliga ordval och sådär som tagna ur sin kontext såg lite märkliga ut, men det var ju. Ja, jag vet inte, vad säger du? Det var inte alltså, jag håller med. Fick de här. Ja, jag håller med till delvis, precis. Sen så är det alltid såna situationer man ska tro på de som känner sig utsatta, jag. Det är det man brukar göra. Men jag håller med om att det är verkligen en specifik lyft ur en existerande kontext. Vissa skärmdumpar och sådär. Sen har jag hört då på nätet att det skulle vara flera kvinnor som har trätt fram. Det vet jag inte. Jag har inte sett någonting mer om det, men det har bara figurerat lite när man har gått igenom Reddit-trådar typ. För det här var ju någonting som hände under påsken och var liksom stort. Det var som en följetong liksom under hela påskveckan. Och jag satt bara och väntade. Och bara, men det måste ju komma någon slags respons liksom om det här. Men för det bara, allting bara stängdes av. Det kom inga dagliga videos, det kom ingenting. Det var några sociala mediekonton som verkade så här försvinna och så här, läste jag också. Jag har inte stenkoll på alla kanaler där han figurerar. Men jag bara väntade på att det skulle komma som ett svar, för
ja, att det skulle komma antingen en ursäkt eller ett bestridande liksom. Ja. Men Och det gjorde det ju till ja, slut det då, kom det men ju typ. då i form av ett självmordsbrev i princip. Ja. Och återigen då, ja, vi är ju utomstående betraktare och jag håller med som du säger Fredrik, att om en person upplever sig ha blivit utsatt för ett övergrepp så är det ju det man får utgå ifrån att ha hänt på något sätt, att det har varit en situation som har varit konstig. Tills motsatsen är bevisad, Men precis. givetvis. Men det som var det sjuka här är ju att så som jag uppfattade det så var det ju folk som drog det här till en drevmentalitetsspets, liksom med Defcon 4 direkt, och gav sig på Ed Piskor på ett sånt sätt så att det ju enligt honom själv då, ja, som han skrev i sitt självmordsbrev, bröt ner hans självkänsla totalt. Och ja, själva händelserna som sagt mellan då piskor och eventuellt ett antal yngre damer då ja, det kommer vi förmodligen aldrig få veta svaret på vad som egentligen hände där, men det faktum att han ju tagit sitt liv är ju tyvärr obestridligt, och det är ju det som är den stora tragiken, för mig oavsett vad som hände då i de här internetkontakterna. För som sagt, det här var ju under pandemiåren, så att det var ju inte som att man träffade folk eller det fanns några idéer om att de skulle ses där och då, liksom efter vad jag uppfattat det. Så det är ju inte dött. Det är ju jävligt olämpligt som sagt som äldre man att stöta på unga tjejer, men det är inte dödsstraff på det. Nej, Utan precis. Det alltså, ja. för det internet kontakter kan ju leda till regelrätt övergrepp, givetvis, det är jag fullt medveten om, men just det, nu får man ju ta det från fall till fall, och i det här fallet så var ju beteendet som man har fått presenterat för sig var ju Ja. definitivt inte dödsstraff på det här, men nu Nej. blev det ju så. Ja, tyvärr. Och det är Precis. ju så oerhört jävla tragiskt. Ja, det är superhemskt. Alltså, det här är ju inte första gången liknande saker händer heller. Om vi tar Nej. till exempel Warren Ellis som exempel, Ja. hamnade i en liknande situation när kvinnor klev fram, och han tog väl en liten break, verkar det som, och sen tillbaks liksom, och knappt Ja, någon som jo, märkte något. Det han här, var ju väl. såna här saker svallar upp och sen så Ja. bara Ja. verkar det försvinna liksom, på gott och ont. Jo, precis. Och det är därför det blir ännu mer tragiskt, eftersom det känns som att Ja. vad fan, alltså Ellis-grejerna känns ju mer som verkligen rövhatsbeteende. Precis. Men han verkar ju skakat av sig det, för att han har väl. Det man väl får gissa sig till då, det är väl att piskor inte mådde helt bra Till att börja med, nej. i början med, och sen Nej, då jag tror det. när allting liksom bara rasade så blev det för Ja, mycket. det var Därför ju att, väldigt sjukt alltså. Han skulle ja, de precis ställde ha. in hans utställning. Jag, Han skulle ha en jag, show i sin hemstad, så verkligen så här, ja. åh, det här är min stora. Gud vad, jag Ja. är så stolt över det här. Och sen så bara, nej, den är inställd. Nej. Det är Allting slut på bara Cartoons raserade. Kayfabe Ja, och precis. så vidare. För det blev ju också tydligt, och Jim Rugg gick ut med det under påskveckan. Och ja, jo, men det var ju som att verkligen allt rasade. Switchblade Shorties då, som ju var Piskors stora projekt som han jobbar med just nu, som ju var dagliga strippserier, skulle ju ges ut av Abrams. Så det såg ut som att den dealen också var bränd liksom på grund av det här. Ja, precis. Precis. Och Men, det, ja. ja, det går ju så jävla, alltså det är ju nackdelen med, alltså fördelen med snabb kommunikation är ju att vi till exempel kan göra så här, göra poddar, fast vi inte sitter i samma rum, och Cartoons Kayfabe var ju nära 100 000 följare liksom på YouTube. Nackdelen är ju att tiden för eftertanke, som ju ändå hade behövts definitivt i det här fallet och i säkert många andra, finns ju liksom inte längre, utan det blossar upp så oerhört fort. Och det är ju jävligt många som inte tar, bevisligen som inte tar vår ställning och menar att nej, jag kan egentligen inte veta så mycket om vad som har hänt. Så att ge sig in i det här, att vi uttrycker våra egna åsikter om det här, det är ju en sak, men som vissa andra ger sig på människor genom de kanaler som finns,
på ett extremt hätskt vis. Det är ju vedervärdigt tycker jag. Ja. Ja, vi har sagt det tidigare på podden, vill jag minnas, men det är värt att nämnas igen att man ska inte, gör inte ett permanent avslut på ett tillfälligt problem. Det är väl så vi har sagt det tidigare, tror jag. Ja, jo, det är ju helt sant. För att det är ju, ja, det är ju en stor förlust för serievärlden, tycker jag. Ja, Särskilt jo. vårt lilla hörn av serievärlden, liksom, med, just för att jag tycker att Cartoons Cafe var ju sådana banerförare för seriekultur och uppskattning därav, liksom. Men nu blir det inget mer av det. Jag pallar inte att se klart det, som förmodligen blir det sista avsnittet som lades ut för 4 dagar sedan. Nej, precis. Jag är exakt samma. Jag kunde inte se klart heller. Nej, Det är där halvvägs de igenom. pratar om alltså Tom Strong nummer ett då. Exakt. Och ja, nej, Men nu. jag är glad att Jim, antar jag det är då, Jim Rugg, som har fortsatt att publicera ut de avsnitten de hade kvar liksom i Ja. kammaren där, så att säga. Ja, just det. Ja. Ja, nej, men så ja, vi ska väl försöka gå vidare mot trevligare ämnen. Men vila i frid, Ed Piskor, får vi säga, och tack för allt. Hatten av. Så. Ja. Oj, och du har såna du. Ja, precis. Jag har glasögon med styrka då. Solglajjor med Snyggt. styrka som är. Snyggt. Ja, Har vi några roligare Fredrik. nyheter? Ja, precis. Det är ju jag. Det är ju som jag såg det när jag var ju på TCAF, precis när Darwin Cook gick bort i cancer. Och då, så det var ju också en tuff serierelaterad nära döden upplevelse får man säga. Men min tanke då är att det som vi är skyldiga våra döda är att fortsätta leva och liksom hylla dem genom att göra vårt bästa på olika sätt. Mm, Det är väl det bästa fint. sättet att hedra minnet. Och det som vi gör är ju, vi är ute lite i samma ärende som Cartoons Cafe och Ed Piskor och Jim Rugg. Det vill säga sprida seriekultur till folket och prata om sånt som vi älskar. Och någon som jag älskar i serievärlden lite mer än alla andra är ju faktiskt The Punisher. Frank Castle, Ta figuren. fram ert hög av seriebingo direkt. Ja, precis. Ja, det är farligt att köra drinking game till ett avsnitt av våra serier. Bara, ja. Mittenbiten på bingobrickan är bara Punisher-loggan Ja, men det är inte mitt fel. Utan Punisher har på riktigt fyllt 50 år. Det var i februari faktiskt, månad. Och Ja. det passerar oss förbi av lite olika anledningar. Vi har inte spelat in lika ofta som vi brukar göra av orsaker. Som vi inte behöver gå in på nu, men i alla fall, februari 1974 kom ju då Amazing Spider-Man nummer 129 där Punisher släpptes lös. Och ja, nu när Marvel inte längre låter Garth Ennis göra vettiga Punisher-serier så får man ju söka sig till andra källor för att få sin fix. Så jag gick tillbaka till liksom källsprånget och läste en av Jerry Conways huvudinspirationskällor för när han skapade karaktären, alltså Don Pendletons The Executioner. Och den, Jäkligt coolt. ja, den har jag, ja, det här var ett fynd på myrorna, 9 spänn, det var det definitivt värt. Den här hittade jag för ett par år sedan på ska vi se, Bokgalleriet Norrköping. Så här, Mac Bolan då, kom ut redan på 70-talet. Ja, Mac Bolan hette ju The Executioner i Sverige då. Och den kom ut redan då. Ja, den här Battle Mask är ju intressant. Det var en intressant läsning. De är ju i princip som Punisher-serien är där i början. Liksom. The Executioner är ju en Mac Bolan, är ju Vietnamveteran, sniper, vars familj då
dör på grund av maffian hemma vid i USA. Han bestämmer sig för att förklara krig mot dem på grund av detta. Så han börjar då, ja, skjuta av mafiosos helt enkelt. I Battle Mask så har, som jag då, ska vi se, det är väl den tredje boken, så har han lyckats så pass bra med sitt uppdrag att han har ett kontrakt ute på sig, och McBolan bestämmer sig för att skaffa sig ett nytt ansikte. Han har en gammal vän som driver en plastikkirurgklinik. Ja, så det här är ju verkligen en trop från den här tiden, känns det som Exakt. Ja, också. men Att precis. det här Du är ju inne maska på samma linje plastikkirurgi som jag. används Ja. endast för att byta utseende. Ja, Så att exakt. säga. Ja, för att det är ju med också i den The Man with the Getaway Face då, Ja. av apropå Salig Åminnelse och Darwin Cook och ja, Richard Starks Parker då. Där är ju då en gangster som byter Ja. ansikte. Men Ja. i alla fall, det som var intressant för mig när jag läste då den här Battle Mask är att ja, men nästan 30 år senare så gjordes ju den här storyn i faktiskt en Punisher-serie. Punisher War Journal, nej, vänta nu, Punisher Warzone var det. Ja, jag tror inte att Punisher gick så långt som att göra om ansiktet, utan han bara infiltrera en maffiaklan helt enkelt. Och det är ju vad McBolan gör i den här boken då. Ah, ja, Och jo, du. lyckas ju väldigt väl. Han sår split och förvirring, och sen till slut så får han ju den här maffia familjen som han har infiltrerat och börjar skjuta ihjäl varann rakt upp och ner. Så det är ju ett lyckat utfall. Ja, man ska väl inte, som så ofta med den här typen av kiosklitteratur, så gör man väl bäst i att inte läsa för många på raken kanske, för det är ju ganska, den språkliga gestaltningen är inte riktigt up to par jämfört med alla coola grejer som händer, men det är ju ändå, det är kul att läsa. Så jag kommer definitivt köpa ett par McBolan till om jag springer på dem där ute. Men mest av allt vill jag förstås att Garth Ennis ska få göra sin ja, nästa moderna Punisher-serie, som ju han tänkt ut efter Punisher Sovjet då. Men som du sa tidigare, så innan vi började spela in, så att Marvel verkligen missköter ju den där Ja, det. figuren just Ja. nu. De har ju startat någon ny, alltså, ja, en ny Punisher då, för att det var så jobbigt med Frank Castle tydligen då. Så att det är ju någon ex-Shield-agent som de har hållit på med en tidning med ett tag. Men ja, det orkar jag inte bry mig om. Men i alla fall, Freddy, apropå, vi återgår då till Ed Piskor. Ett av hans mest kända verk var ju X-Men Grand Design. Och när vi senast spelade in så var ju ett av dina löften att du skulle bita dig fast Ja, i de nya X-Men-serierna från de senaste åren och inte släppa precis. taget förrän du var klar. Hur har det Ja, gått med det? jo, men jag är nästan i kapp nuvarande utgivning. Ja. Så jag har mosat i mig massor av digitala serier. Ja. Det är väldigt mycket. Jag vet inte hur många nummer vi pratar om, men det är alltså kanske 100, alltså någonting. Det är väldigt många nummer. Jag tror att jag hade kommit så långt att jag hade läst klart allt av X of Swords, som var som en crossover-event Ja, just det. med mycket magiska inslag, alltså Captain Britain-grejen, hela Ja. den grejen, som jag har ganska dålig koll på. Men det var massa fighter och alla hade coola svärd. Lite som när det var hammare förut. Ja, just det. Stopp. Hammer time. Hammer time. Och så läste jag nog fram till slutet av X-Men som Hickman skrev. Och Lane Liu tecknade i alla fall från början. Just det. Om det var typ 21 nummer eller någonting. Men den X-Men-utgivningen heter bara X-Men utan några adjektiv och har då efter en liten Wikipedia-koll
kallas för volym 5 då, det är själva arket. Ja, okej. Ja, den läste jag en del av själv, den var ju svinbra verkligen. Mm. Jag håller med, det är jättebra. Jag tror att Hickman skrev X-Men i 3 år. Det låter bekant, ja. Ja, och tanken var att tydligen hade han som han hade tänkt att det här skulle vara en så här trestegsraket för X-Men liksom, som han skulle överse, och från början kallade de det till och med för year one, year two, year three liksom. Men okay, efter year one är liksom inte, jag vet inte om den är avslutad än. Det de kallade för year one efter, okej, okay, men alltså, du vet, tidsuppfattning i X-Men-serien kan ju vara lite si och så. Ja, så att någonstans där på vägen så tänkte han bara nej men det här är jättebra, jag är supernöjd med det jag gjort. Men jag kommer hoppa av. Jag är nöjd. Okay. Okay. Innan han ens kommit till nu, alltså steg 2 liksom. Oj. Så det är ganska intressant, bara den grejen. För det här med att X-Men i det här fallet flyttar till Krakoa, de tar mycket mer plats i samhället och etablerar sig liksom som en nation och en verkligen global maktfaktor liksom. Ja. Och sen efter det så går det ännu mer framåt, för efter det så kommer jag tror att det är Planet Sized X-Men som är med där, som jag tror Hickman skriver också, vilket är ett fantastiskt namn. Det här är en one shot, Planet Sized X-Men, och väldigt duktiga Pepe Larraz tecknar det. Ja, just det. Där det blir delvis spoilers, men det här är typ från 2019 alltså, eller det här är flera år gammalt fortfarande, så det. Jag ska undvika spåret, men de går alltså från att vara globalt till rymd. De har ju lite rymdkopplingar sedan tidigare. Går lite mer utanför jorden och bara tar över Mars. De bara terraformar och etablerar, bara bygger värsta samhället på Mars på en kväll. För att de har såna återkommande gala. Precis, återkommande gala varje år. Hellfire Gala, och de bara, hörni, vi ska ha en fest, kolla in det här. Och de bara, nu har vi har terraformat och gjort ett litet samhälle på Mars. Och det heter inte Mars längre, vi kallar det för någonting annat. Och alla blir så här, ja men precis, och alla blir så här, de gjorde vad? och sen så börjar X-Men volym 6, där Jerry Duggan skriver och Pepe Larraz tecknar, och det är en pågående X-Men. Så den började om med ny nummer 1 då förstås, och så vidare. Ja. Som man bör. Och sen så är det dessutom en miniserie som heter eller maxiserie som heter Inferno, som jag tror Hickman skrev och Valerio Chitti skrev. Men allt det här blandas ihop lite i mitt huvud nu. Det finns också, du har läst dem under väldigt kort period. Väldigt ja, precis. Och det är dessutom någon miniserie, eller är det one shot som jag inte riktigt hittat, som heter typ X-Men Hellfire Gala, och så är det typ det året eller någonting. Så det är så, det är ett återkommande evenemang. Men storymässigt så är det som händer, och what comes up must come down. Så att efter den här etableringen, expansionen ut i rymden, så blir det lite rymdshenanigans förstås med olika X-teams och så vidare. Men sen så börjar väldigt dåliga saker hända, kan vi säga. Okay. Så det är väl det som, det finns någon titel de sätter på senaste, Fall. Kommer The Brood tillbaka här? De har använt The Brood för lite olika saker som jag förstod det, men ingen fight mot dem vad jag vet. Jag har inte läst allt. Men det har varit en väldigt intressant upplevelse. Dels själva, jag har ju läst det här då på Marvel Unlimited, som är det sättet man kan läsa det online, lagligt det, antar jag. Och det är en hiskeligt dålig UX på den sidan. Så att det upplevelsen som jag fick som, okej, jag vill hitta en serie, jag vill läsa den här kontinuerliga storyn, gjorde det, det var extremt svårt navigerat. Och X-Men och Marvels grejer brukar vara ganska svår navigerade ändå. Men det var verkligen inte lätt att läsa
alltså rätt serie i rätt ordning och så vidare. Det var väldigt förvirrande och väldigt svårt att hitta på sidan, för den sitter liksom ihop med marvel.com. Så att man söker efter en serie att läsa, men man hittar man någon slags Wikipedia-sida istället, och så här, det är mycket fram och tillbaka så här. Det finns utrymme för förbättring för Marvel Unlimited. Men när man väl är inne i det och bara okej, okay, jag har hittat någon slags workaround för att hitta serier, jag har någon slags läsguide och så vidare, ja, separat liksom, så är man inne. Och man får inte läsa en seriesida på samma sätt som när man läser en serie, utan den vill ju ploppa ut som att det här är en ruta, och sen så trycker man så kommer nästa ruta man ska läsa och så vidare. Så det blir liksom lite, det blir en annorlunda läsupplevelse, och man kan inte riktigt uppskatta hantverket som är att man faktiskt gör en seriesida på samma sätt. Alltså man kan säkert gå ifrån där och läsa, se en hel sida och sen byta till en annan sida. Ja, knepigt. Men det då, gör det extremt... För du läser på platta då, va? Nej, jag läser på en dator. Ja, okay, på dator. Och den har liksom fel format. Okej, okay. Nej, men så, för att det låter ju lika illa som de gånger jag har försökt läsa serier digitalt, och det har jag gjort på, framförallt på en iPhone då. Och då har ju jag fått göra det. På en för att iPhone! Liksom, ja, men du vet, du har ju gjort så där som du beskrev. You haven't watched the movie if you've seen it on an iPhone! Och för att Lynch säga citera om Lynch. Ja, nej men du vet, men kört en ruta i taget då har det fått bli. Och det är ju som du säger, det är inte alltså en del av, som vi vet då, jag menar, en splash page är en splash page, men inte på en telefon. Nej, exakt. Liksom. Men så att, så, men, knäppigt, ja. Men det skapar i alla fall att man håller på och trycker igenom massa rutor så här, ba. Och det skapar ett slags läsmönster som inte är det här att man håller ett uppslag och man låter blicken läsa och följa. Det är lite långsammare. Utan nu blir det så här att man liksom hamrar sig fram på ett sätt. Okay. Ja, men det är verkligen det. Ba. Och då blir det lite, och eftersom det är alltid digitalt, alltid tillgängligt i stort sett. Om det är så att okej, man bara matar i sig det här numret. Ett nummer blir så otroligt lite värt. Det är verkligen bara så här. Det skapar ett slags slit och släng läsande. Det blir som när du läste Blade of the Immortal i lösnummer ungefär. Det var, det var en fight scene. Fighten fortsätter ju nästa nummer. Det var också två, brutalt. Två tredjedelar av en fight kanske på sin höjd. Det är brutalt. Min läsupplevelse är verkligen att jag är inne i historien och man säger okej, man läser på, men det blir hur mycket minns jag egentligen i efterhand? Man matar igenom någonting väldigt fort och det blir väldigt lite värt för mig i alla fall. Än om jag hade haft speciellt en volym, en bok, en större bok, och bara det är ett objekt liksom, det kommer vara i bokhyllan. Lösnummer vägas och bådas och man sorterar och det är rituellt på ett annat sätt, tycker jag i alla fall. Så att det känns lite precis som att man, jag vet inte, jag kan beskriva det på ett bra sätt, men en slit och släng läsupplevelse. Men det kanske också, alltså det kanske har att göra med själva Marvel-serien. Alltså de har absolut en relativt hög verkshöjd. Det tycker jag absolut att de har. Speciellt beroende på vad det är för författare. Men det finns flera härliga toppar här. Absolut. Tycker jag. Men som sagt, hur mycket kommer jag minnas av det här i efterhand? Det blir ju bara topparna i stort sett. Okay. Eftersom jag har plöjt igenom det här väldigt snabbt. Och nu har jag fallit ur lite. Jag hoppas jag har någon flik öppen på datorn så att jag kan ta upp det här igen. För annars vet jag inte var jag ska fortsätta i stort sett. Nej. Dessutom är det ju, jag tyckte om att läsa X-Mens uppgång och att saker går bra, tycker jag är trevligt. Och nu när saker går väldigt dåligt så tar det lite emot också. Ja, förstås. Jo, men för det blir lite sorgligt på ett sätt. Ja, det är så. Och det var det jag tyckte var så intressant just med
Men det jag läste då, det var väl ungefär första året då, så inte enligt hur Ja, men hissarna räknar då, exakt. men det var en rejält bit i samlingsvolym som jag läste av den där. Och det som var intressant var ju med det var att här var ju X-Men har ju i den serien, de har ju i princip övervunnit döden. Ja, exakt. Det går bra nu liksom. Jajamän. Det fanns ett utopiskt anslag i hela den Verkligen. serien. Inte något av det här att de är jagade och hatade och hela det, utan det här var X-Men. När de står för någonting och vill någonting och gör det liksom. Och Exakt. det var uppfriskande för att inte behöva se dem som, ja, men konstanta underdogs och hela den grejen. Så det är ju lite nedköpt då om de inte fortsatte på det här, men det är klart. Alltså, jo, men det kan ju, ja, det måste ju hända grejer också. Det är ju Ja, lite såpa liksom. jo, Och en annan precis. sak som jag lade märke till var ju att det har varit många olika tecknare som jag inte kunnat nämna alla. Nej. Men till exempel då Valerio Schiti och Pepe Larraz med flera. Och de är duktiga, men det blir ändå en slags Marvel-stil. Ja, det Och är jag ju vet inte, house style liksom till exakt, slut. det märks otroligt tydligt när det är flera tecknare och det blir svårt för mig att urskilja. Bara, vad är, vilka, va? Har de, det är ganska likt fast i olika tecknare. Ja, För det okej. är en Ja. väldigt så här house style. De håller sig väldigt nära varandra i sitt Ja. uttryck. Ja, Och okej. jag tycker det är lite tråkigt. Jag hade önskat att det var lite större variation. Men det kanske är det om man tittar på andra X-titlar. För det finns ju alltså en drös andra X-titlar då vid sidan om av allt det här som jag inte har kunnat läsa för det är liksom för mycket. Jag har försökt hålla mig på den här main-handlingen helt enkelt. Men det finns mycket mer att hugga in i med X-Men Marauders och det finns nog X-Men Green och X-Men Red som är olika Ja, lag. just. Alltså det är väldigt mycket olika grejer. Ja. Ja, jag hoppas att det läses förstås och att det går bra. Men ja. Det var en intressant upplevelse att läsa så mycket X-Men på väldigt kort tid Ja, och just. just digitalt. Och jag som sagt, min ambition är att jag ska försöka läsa klart så att jag kommer upp till nuvarande utgivning. Så får vi se vad jag Okej. gör sen. Okay. Ja. Så du kan komma Dels för in att på de jag... här Ja, härliga vampyrserierna som kommer i sommar. Ja. Ja. Tack för att du påminner mig, Anders. Ja. Oh my god. That's why Ja, I'm here. det kanske är ett bra ställe att avsluta på. Ja. Vem vet? Men så, det var intressant i alla fall. Och Ja. på det stora hela så skulle jag absolut rekommendera att man läser den här, åtminstone läs allt X-Men som Hickman har skrivit. Åtminstone upp till Planet-sized X-Men skulle jag säga. Väldigt coolt. Ja. Just. Ja, ska vi gå vidare då med en liten nyhet? Finns det fler jubileer förstås? 30 mars så fyllde ju Batman 85 år. Batman! Ja. Smått Underbart. otroligt. Jag firade bland annat genom att läsa den här serien som jag äntligen lyckades få tag i tack vare SF-antikvariatet i Stockholm. Så tack så mycket att de hade denna i lager. Det här är Batman Master of the Future som alltså är Brian Augustin och Eduardo Barretos fortsättning på ja, serien som ju startade eller tjuvstartade Elseworlds-satsningen då 89. Alltså vi snackar om Batman Gotham by Gaslight som Brian Augustin gjorde med ingen mindre än, ja, är ni redo då med en bingobricka till här? Mike Mignola. Ja, men Kan ni här ta ett är det. avsnitt utan det? Kom igen. Ja, precis. Här är det då Eduardo Barreto som tecknar och det är ju jävligt snyggt. Vi kan apropå splash pages då kan vi ta upp den här. Gisses. Det här är alltså en fight-scen för er som lyssnar på detta och inte tittar på YouTube. Ja. Boxning, gentlemansporten. Exakt.
Där, ja, Batman tar sig an den här bjässen, eller Bruce Wayne tar sig an den här bjässen, och resultatet är så chockerande så att ni kan se reaktionerna här om ni Oh my tittar. Ja, God. fruktansvärt. Ja, han gör väl slarvskyttaren här. Det här var en kul upplevelse ändå. Jag har ju hållit mig borta från den, för jag tänkte att det är ju inget som kan toppa liksom hur bra Gotham by Gaslight var. Men det, ja, Den är väldigt det, bra. och det stämmer väl, alltså rent visuellt så är väl det här mer standard, liksom, även om Eduardo Barreto tecknar väldigt fint. Det som var intressant för mig var ju att serien som sådan då, den tar ju väldigt mycket avstamp i ja, en analog till världsutställningen som var i Chicago i början på 1890-talet. Och jag läste ju rätt nyligen en dokumentärroman om det som heter The Devil in the White City, som jag verkligen kan rekommendera. Och ja, men det här är ju en mer, alltså Gotham by Gaslight var ju mer av en, ja, det var ju liksom en Jack the Ripper-story i, ja, Gotham helt enkelt. Det här är mer av en Jules Verne-inspirerad historia med istället för Robur så har man ja, någon annan fransman. Master of the World heter Jules Verne-storyn då. Ja, men den en skurk som jag ju till, ja, som all, de här bra, ja, vissa av de bra skurkarna kan man ju ändå, man kan förstå lite grann motivationen, men inte kanske alltid sympatisera med deras modus operandi, för att han börjar ju slå ihjäl folk för att han är sån neo-luddite att han vill inte se några framsteg. Men han säger i alla fall, you idiots dream of engines that befoul the air and factories that ruin your waterways and you call it progress, fools. Och ja, så långt är jag väl med, men sen som sagt när han börjar slänga ut folk från fönster och sånt där, för han har ju förstås ett tufft luftskepp och sådär som det blir lite Givetvis, det måste fight man ha. på. Ja, fight på. En snäll robotassistent som är med. Men ja, det ser bra ut. Det är inte superbra tryck i den här utgåvan, men en jävligt cool Oh, Batman-bild här till exempel. maffigt. Ja, i alla fall. Rekommenderas. Det kom väl ut för inte så länge sedan i en samling då med både Gotham by Gaslight Ja, och just det den här. lät ju väldigt kul faktiskt. Ja. Väldigt nice. Jag hade missat att den här fanns liksom. Ja, jo, men den flög, ja, under min radar också då när det begav sig, för att annars hade vi köpt den då 94 när den kom ut. Det är ju också en vintage-serie nu 30 år senare. Ja, sen den kanske vi sparar och snackar om till sen då, men jag har ju faktiskt efter alla dessa år äntligen läst klart Batman, Dark Knight, DK3. Batman Just det. DK3 The Master Race. Jag satt nog Ja. och läste den då i samband med 30-års, eller 85-årsjubileet, sorry, 30 mars. Ja. Har du läst klart den Alltså än? jag undrar om jag har, jag tror inte jag har läst den sista typ ett eller två nummer. För det blev, ja det Exakt, var, det så var det ja. för mig med. Jag tror jag Det snubblat hände någonting på, där. ja, Men alltså jag vet inte den, vad. det var en, det var, jag tror det var olika faktorer som gjorde att han inte läste klart den. Jag tror att vi, det var en missad sändning så att vi blev av, det var något nummer som vi inte hittade. Visst var det någonting sånt? Ja, och sen så, eller som vi, ett nummer som vi inte fick helt enkelt. Då, för det var, vi importerade ju serien själva då när den här kom. Precis. Och sen så har det väl inte blivit av helt enkelt, för det finns Nej. alltid så jävla mycket annat att läsa. Och den här var ju den, det var ju en lite tveksam början får man väl ändå säga. Alltså det fanns bra Men inslag, vet du lite vad? Jag storhetsvansinne. gillar det här. Jag skulle gärna läsa klart den här också. Ja. Ja, men då kör vi en Och för samling jag på har. den Exakt, det här framöver vill helt jag ha en enkelt. sammis på. Då Ja. vet ni vad som kommer framöver. För det, jag har för mig att det fanns lite intressanta saker att diskutera Definitivt, det gör det ju. För att jag där. menar, det är en väldig pendling mellan super cheesy och oj, fan, varför har ingen annan tänkt på det här Men tidigare? Ja, så att, exakt, men precis, jag tror, precis. ja, Vi put a så att pin in det that finns for now. definitivt, och särskilt då teknisk stilen, för Frank Miller tecknar ju en del saker själva där, och själv, och ja, det varierar med varierat resultat får man väl säga. Men Men det precis. återkommer vi till helt Ja, enkelt. det här blir väldigt intressant. Ja, Jag har ju superbra. hört, Ronin har ju en uppföljare nu som har kommit ut Just det. som inte verkar vara något vidare Nej. alls tyvärr. Nej. Alltså riktigt röten.
Men så jag ger mig hellre på den här Ja, och men det se låter ju hur. svinbra, för Det här nu har blir jag ju kul. färskt Det här minne. blir kul. Ja, Det här blir kul. mer då Batman-nyheter nu när du ändå snackar 85 bast och märkliga uppföljare. A Death in the Family, Robin Lives är på gång. Oj, oj, oj. Och ja, ni som har varit med ett tag och läst Batman kanske minns då, Death in the Family kom ju till och med ut i Sverige faktiskt. Det var ju Horst Schröder som hade rättigheterna till Batman där ett tag i slutet av 80-talet och gav ju då faktiskt ut den då. Så att den kom ut i lösnummer med Mignola-omslag och allt. Wow. För att nu är det ju orsaken till att den här hamnar på min radar är ju att Mignola ska ju göra ett omslag då till den här A Death in the Family, Robin Lives. I övrigt så är det då J.M. DeMatteis som skriver och Ja, okej. Rick Leonardi som tecknar. Och det serien ska göra är att de funderar över hur det hade gått om den här av vad jag har kunnat utläsa då, ganska riggade telefonomröstningen som var där 88. Man fick ju alltså ringa in och avgöra. Man hade tecknat två slut. Jim Aparo var det som tecknade. Det var Jim Starlin som skrev den där Ja, serien. det låter helt rätt att det är Jim Starlin som skrivit Ja. förresten. Ja, för jag funderade precis på vem var det som skrev. Ja, det Ja, låter och rätt. de hade ju två slut helt enkelt. Ett där Jason Todd som var Robin då klarar sig från att bli. Ja, han dör inte av sina skador som han fått. Han blir ju tokmisshandlad av Jokern med en. Vad är det nu? En crowbar. Ja, jag tror det. Vad heter det Det är på inte ett svenska nu då? järnrör, utan jag tror att det är en crow, alltså Ja. precis en kofot. Kofot, Eller, ja tack. ja. Igen då, en version så hinner Batman fram i tid och förutom med det här lagerlokalen som sprängs då. I en annan så hittar han honom död i ruinerna då. Och det som man röstade, DCs läsare då röstade fram var att nej men vi vill inte ha den där ungjäkeln längre. Utan det blev tummen ner för Jason Todd och han dog. Men här så funderar de serieskaparna på vad som hade hänt då om han överlevt istället. Och det är det som man kommer få i den här serien. Jag kommer i alla fall köpa Mignola-omslaget för det ser fantastiskt fint ut. Men huruvida serien i övrigt håller måttet återstår att se. Ja, men Ja. rätt kul initiativ ändå, får jag säga. Ja, visst. Jo, men det är ju sånt här som Vad, man. hur hade det gått till liksom? Ja, Ja. ja. Jo, men det är ju det som är roligt med seriemediet. Man liksom återvänder till äldre historier och spinner vidare på dem på olika sätt. Det är ju det som är det fantastiska lapptäcket, liksom när man faktiskt bejakar den här kontinuiteten som man har. Men Så precis. blir det ju väldigt fascinerande. Men med Mignola då, om vi ska riva av det, så har ju han också nyligen, ja det var ju du som faktiskt gjorde mig varsom det Fred, så stort tack för att du kom med Goda nyheter. glada nyheter Ja. under en tung vecka då. Ett nytt stort projekt som Mignola ska ha på gång, han har ju postat lite bilder från det här som ser för jävla fina ut alltså. Det är alltså Bowling with Corpses and Other Tales from Lands Unknown. Så jäkla titel alltså. Ja. Ja, och det här känns ju verkligen som Mignola gör precis vad han vill då, ungefär som vanligt får man säga egentligen. Men vilket fall som helst, det här är ju ännu mer Mignola-esk än tidigare. Här har han ju tagit sig an då jag antar att han gick från liksom att läsa Carlo Collodis Pinocchio då till att hitta lite andra italienska märkliga historier och Bowling with Corpses är ju just en sån, det är en italiensk folksaga. Men min käre vän och granne Kola påtalar ju faktiskt att, Kola Krause, att tydligen så fanns ju den här storyn med också i Bröderna Grimms uppteckningar då av folksagor. Men hur som helst, Mignola har vänt sig till en italiensk källa och det är väl troligen då Intressant. Pinocchio-kopplingen tänker jag. Och sen så ytterligare glädjande är ju att Ben Stenbeck som ju är svinbra Yes. tecknare kommer att bidra till det här. För det här blir väl en ny antologiserie antar jag som
Mignola kommer liksom hålla i tåtarna för. Jag hoppas att han gör det mesta själv, för att när han släpper in, ja, det är inte alla manusförfattare som är jätteförtjust i, om jag ska, Nej, just det. Inga namn nämnda sådär, men i vilket fall som helst, det är ju som bäst när han skriver själv och samarbetar med tecknare som han är på samma våglängd som, om man inte tecknar själv då. Men i vilket fall som helst, det är väl november som det ska dyka upp, tror jag. Kul. Så det är, ja. Då får man förbeställa något sen, att se. Ja, exakt, något typ att se sommaren framåt. någonstans. Ja, men det är ju förstås, det är ju, ja, det är alltid nya grejer på gång och med i Mignola-världen, och det ska ju komma nu till exempel en som jag är väldigt sugen på, en sån här artist size edition av alla Corbens Hellboy-serier. Dyker upp här nu i juni, juli tror jag. Ja, oj, oj, oj. I Ja. library size liksom, kommer Det det här, bli jävligt bra. Anders plånbok gråter. Ja, jo, det tror att man har cash i alla fall, men mer än vanligt. Men det är ju, jo, men visst, det är ju, det blir ju hela tiden där, hur många gånger ska jag köpa samma serie liksom? Ja, Över jo, tredje eller tack. fjärde gången liksom, men Jo, ja, tack. vi får se. Annars ångrar man sig kanske sen när den går för Men det är svinmycket ju, på andrahandsmarknaden liksom. ja, jo, men det där är ju den ultimata versionen liksom. Jag får Ja. säga, Library Edition är ju Japp. topp liksom. Svårt att Ja. komma på något som är fetare än så liksom. Nej, exakt. Det är väl sen när det blir en sån här Artist Edition. Att IDW släpper den They här. got you Ja, again. nej, det tar aldrig So, slut. fuck. Men ja. Stå på och ligga Nu, på topp. Men nytt åter på det då, efterord. vad tror du snubben som, du hittade ju en nyhet apropå att ligga på topp Ja. och lägga, inte vara blyg för att lägga ut pengar för Nej, två just det. serier. Kan du berätta lite om det, Freddy? Åh, Ett nytt herregud. rekord har ju satts. Nytt rekord. Ja. Någon har fiskat fram och CGC-stämplat, plastat in vad är det då? Det är ju Action Comics nummer ett. Action Comics nummer ett. Tack, Anders. Första numret med Stålmannen. Ja, ni vet den när han håller på att kasta bilar omkring sig med, precis. och folk är rädda. Och markeringen du fick är alltså 8,5 Ja. CGC-rating, vilket är sinnessjukt bra för en så gammal serie. Det är ju alltså Ja, helt från 39. Den absurt. har hängt kvar sedan 39 och det är ingen som har Det är helt, den måste ju varit ha legat i taskig. en låda orörd liksom. Alltså Ja. i decennier. Ja. Mycket, helt fantastiskt. En De hett noterade, åtråvärd titel kan vi säga. ja, det var lite staple rust hade CGC noterat, och sen var det några lite så här veck och grejer på lite Så här, olika från ställen. första Det var därför läsningen. det var därför det var 8,5 då, Ja, men bara 8,5. ja, Alltså det är men helt, 6 mille. helt bisarrt. Jag har 6 miljoner Ja. US-dollars gick Japp, den för. det är rätt mycket pengar. Det är rätt så man mycket pengar. Så att man fattar ju varför. Det var ju, jag vet inte om du såg den Ben Affleck-rullen The Accountant. Yeah. Om Om jag det har var, sett. Oj, oj, oj. Det kommer en uppföljare snart, Anders. ja, vad härligt. Ja, men den hade ju sina stunder definitivt. Och det var ju, en av dem var ju för, som strök mig medhårs, var ju när det avslöjades att en del av hans liksom guldreserv så att säga var just ett nummer av Action Comics nummer ett som han som man hade i något valv där tillsammans med lite Ja, Picasso-tavlor precis. Det och var sånt. Picasso-tavlor och Action Comics nummer ett. Ja, The svinbra. Countdown, stark rekommendation. Ja. Prima Dad Fantasy. Ja, verkligen. Ja, verkligen, verkligen bisarrt. 6 mil alltså. Den, Ja. och vad sa vi då? I den här artikeln stod det att Action Comics nummer 1 trycktes väl då i en upplaga av 200 000 ex ungefär. Ja, det är Den inte, ja, jo, officiella det är inte siffran. lite, det är det inte, men Nej, det är och det fortfarande, det var finns. ganska länge sedan. Ja, och sen har ju tidens tand har gnagt på den där upplagan. Så nu är det tydligen 100 ex då som man säger finns kvar Holy shit. ungefär, i världen. Ja, Så sjukt. ja. Sjukt. Sagt. Ja, Men i alla fall, Fred, du hade ju härligt. mer nyheter. Vi avrundar väl med en lite framåtblickande kanske. Ja, ett mycket trevligt museum i Paris, Frankrike heter Centre Pompidou. Det är ju ett så här, stort prestigefyllt institution motsvarande typ Moderna Museet Ja, just i det. Stockholm kanske. Men det är liksom det är en väldigt häftig byggnad. Det är verkligen ikoniskt. De Ja. kommer ha
en serieutställning. Eftersom det här är Bond Dessinerlandet så tar de bladet från munnen och bara nej, men nu blir det en fet serieutställning som kommer ja. Pågå under sommarmånaderna tror jag, fram till november. Alltså, ja, precis, om det är de skulle väl maj, november någonting. Ja, just det, till fjärde, från 24 maj till 4 november. Tack. Och de ska väl ta helt enkelt det är 60 år av serie fransk precis. Historia som det de har ju liksom avgränsat sig till då. Och det, är ja. Väl, det är väl helt rätt ändå att ha någon sorts, ha några tydliga ramar liksom. Absolut, det är jättebra. Man kan gräva ner sig ordentligt på i just den tiden, för det har gjort så oerhört mycket i Frankrike under den här ja. Tidsperioden, så att det kommer ändå bli ett bara skumma på ytan i vilket fall som helst, men ja. De tar väl, får hoppas att det blir verkligen crème de la crème där som ställs precis. Ut. Precis, jag bara gissar att det kommer vara serieoriginal och ja. Massa annat. Precis, jag tror när det är en sån här stor grej så är det smart att ta lite urval. Och de kom, ja, skulle just. Ha, jag har inte lusläst sidan, men det såg ut som att det var några separat utställningar med typ Corto Maltese till exempel. Och, ja, och jag tror man vinner på att göra såna djupdykningar, för annars så blir det som du säger väldigt bara skrapa ytan. Men jag är bara så himla glad över att okej, nu Frankrike, det är jättesvårt att jämföra Frankrike och Sverige som serieländer. Det är orättvist kan vi säga. Men det hade ja, bara, tänk er att Moderna Museet skulle säga, nej men nu kommer en stor satsning, vi kommer visa svenska serier, 60 år svenska serier. Det hade ja. Varit så här bara, åh. Ja, jo, helt galet. Jag äntligen skulle få se några Dotty Virvelvind original liksom. Eller hur? Alltså bara en sån ja. Sak. Det hade varit fantastiskt. Men så att jag blev väldigt glad av den här nyheten och det kommer också finnas en mycket trevlig utställningskatalog. Det kommer finnas en engelskspråkig sån tror jag också. Ja. Så att man kan kolla upp precis 60 år av serier av franska serier eller någonting sånt. Den heter någonting sånt där. Just så det. Och nu börjar man förstås titta i sin lilla reskassa om man kan göra ett besök till, är det dags att åka till Paris igen? Ja, ja. Och kolla in en utställning och så vidare. Så att ja, ja, visst. Mycket trevligt. Allt jag vill säga. Man blir glad. Ja, jo men verkligen. Den ska vi hålla ögonen på helt enkelt, den här utställningen tycker jag. Svinbra, tack för att du hittade den Freddy. Ja, ska vi gå på lite mer härliga grejer som jag läst då? För det är ju en speciell månad som har börjat nu. Vi firar ju april. Och för att fira detta så köpte jag en tidning som har tre omslag. Bara den här, det är ett skyddsomslag. Ja, precis. Det är sån här som Marvel har när man får lämna in till en artist för att rita. Ja. Här har oh, det där är en där, banan. Det är den här April Special One Shot. Jo, det här är ett banandoft. Man skrapar lite på den här. Man ska inte tala på sina serier egentligen, men jag har gjort det för att då kan man sen föra den till nosen. Det doftar gott av banan. Hur upplever den här banandoften? Är den tydlig? Det är ju definitivt mer skumbanan än en riktig banan om man säger så. Men i vilket fall som helst, här är lite mer vanliga omslaget där man får se lite av flera dramatiska såna som är här. Det är ju, ja, det finns ju en annan apa i DC-universet. Ja, verkligen. Vi har ju hört den här klassiska uttalanden från, var det Schwartz, Julius Schwartz som hävdade att apomslag sålde alltid bättre. Ja, just det. Ja, just det, apomslag. Ja, underbart. Precis. Ja, April Special då. Då får vi Plan of the Apes och Rise of Battle for Eventual Conquest of the Legion of Doom. Av John Layman, Carl Mostert och lite folk. Sen så är det Detective Chimp in Detour. Ja, Joshua Hale-Fialkov och Phil Hester. Monkey Prince in Call to Arms av Jin Luen Yang och Bernard Chang. Och sen så är det lite smått och gott. De har plockat fram lite av ett par av de här apomslagen på slutet liksom och återtrycka. Och det är positivt. Ja, men det här är ju en, ja, som ni hörde, det är ju en hög knasfaktor på det här, men det var väl som sådant då helt okej. Skoj apserie liksom. Det var en, särskilt den med Detective Chimp var ju riktigt ball faktiskt. Ja, jag tänkte det. Jag skulle precis säga Detective Chimp. Chimp liksom. Detective Chimp är ju favoriten, svinbra. Alltså. Ja, så, men jag menar, om ni
det är ju främst, det var ju bananomslaget som drog då, som ni hör här. Så att, det är väl den som man ska skaffa. Jag ska hoppa lite mer här. Ja, nu känns det ju jäkligt pissigt att vi inte sitter i samma rum alltså. Ja, precis. Det här är, jag lider ja, av du, en extrem ap-banan-FOMO. Nej, precis. Ja, men så, ja. Ja, rekommenderas. Så, det är väl inte den bästa antologin jag läst kanske, men som sagt, bananomslaget väger upp väldigt mycket för, men, och just den där Phil Hesters Detective Chimp Story, jag vill att jag vill läsa mer av honom faktiskt, så det är så det är när man köper antologier. Myspys. Ja, och sen så för att fira mer då April så har jag läst också förstås den här Beware, ja. The Planet of the Apes. Beware! Mm. I'm an ape man. Fyra nummer blir det totalt av denna märkliga prequel-serie. Hur prequel på, är det? Alltså, när ja, du spelar den sig? Den utspelar sig då för innan Charlton Heston och hans glada gäng kraschlandar på den här Planet of the Apes. Planet of the Apes. Och ja, nu kommer vi dra lite spoilers här då för... Va? Ska du spoila Planet of the Apes? Ja, det är helt sjukt. Nej, men i alla fall. Den är märkligt berättad lite som en cut-up-serie för att... Ja, det börjar så här med... Yikes. Lite gammal färgläggning som ni ser och så. Ja. Och det är helt enkelt att man har klippt in då för att återge händelser... Så man klippt in gamla serier helt enkelt. Så det... Alltså är det Marvel som hade ja, på Planet 70-talet of the hade också? Marvel rättigheterna till aporna och nu har de dem igen då. Ja, så det okej, men det tycker de jag var ganska klokat klurigt. In då, det ser jag i det första numret så är det Doug Monk som har skrivit och sen är det Kaska som tecknar de här som jag visade här. Och sen så är det lite senare så är det flashback-rutor och flash-forward-rutor med av väl Fred och Alcala. Och sen så är det ju en annan tecknare som ni ser här. Stopp, Anders, jag måste avbryta för jag tror att jag har läst en sån här lista på hur serienamn ska uttalas. Och jag fick också en chock. Jag tror att han heter Doug Mensch. Mensch. Med en mycket He's a real konst... mensch. Ja, exakt, med en mycket ovanlig stavning. Jag fick en chock. Jag har också sagt mer åt det hållet. Ja, men alltså, tack alltid. För rättningen. Då ska jag är 95% säker på detta. Strålande. Mm. Ja, nej men det här är ju figurer då som man känner igen ifrån originalfilmen. Och det är ju kul liksom. Det är Mark Guggenheim som ju du har läst mest av tror jag, det är han som låg bakom den här Flintstones-serien som ju var bra och den här vad fasen hette han nu då? Snagglepuss va? Snagglepuss, ja. Exit ja, stage left tror jag. Ja, exakt. Men det är tecknat menar eller var det inte vet du, Mark Russell som skriver den tror jag. Jaha, okej. Okay. Det kanske då är jag som har blandat i här. Men Guggen känner jag ju absolut igen. Alvaro Lopez som gör den här. Och men det är kul läsning som sagt. Om man är, som jag då, är en apman. Ni kan ju se min aphylla här. Lawgiver står här bakom mig och så. Mm. Men den har ju det här problemet som är när man in och gör prequels och sånt. Och det är just det att... händelserna som utspelar sig här är så pass chockartade, revolutionerande för Zero är ju med och Cornelius och de schimpanserna och Lucius då som man lär känna i första Planet of the Apes-filmen och saker som de är med om här gör ju att man så här, men hur kunde de bli så oerhört chockade när Taylor dök upp sen? Liksom? Jag fattar. Ja, men vet, man det där är lite... originalstoryn, men det är möjligt att de stöter ju på mutanterna som vi känner igen då från Beneath the Planet of the Apes. Ja. Så att det är möjligt att de lyckas så här, retconna någon förklaring att bara, nej, de raderar minnet av de här händelserna hos de inblandade eller något sånt. För det är ju, jag har inte läst fjärde och sista numret ändå. Men okay. Ja, det, I mean, som sagt, det är liksom
Ja, en del kul idéer, men jag tycker att de underminerar originalstoryn lite grann med att ja, dra så stora växlar på vad de är med om här liksom. Ja, alltså Och det det är ju där är alltid ju, knepigt det där. ja, det är klurigt med just alltså saker som utspelar sig före en viss tid och så ska det liksom matcha och inte leda till konstiga paradoxer och så vidare. Nej. Det gäller att hålla tungan i rätt mun här. Ja, men precis. Jo, men och det är ju lite märkligt val tycker jag ändå. Men det är väl just för att man kände väl efter den där första serien som jag inte var superförtjust i då. Sen Marvel fick tillbaka rättigheterna. Så kände man väl att ja, men nu måste vi göra någonting som är liksom med originalaporna och så som folk känner igen sig. Så, för det kommer sälja bättre än nya figurer. Så att det var förmodligen därför man har valt det här. Men om man jämför då med Boom Studios som jag ju har en väldig massa serier av här. Där så gjorde man ju, hade man ju också originalfigurer med. Men man vågade ta ut svängarna på ett helt annat sätt. Och gjorde ju historier som inte var på tvärs med redan etablerad kronologi och händelser och så. Nej, men Utan som precis. liksom kompletterar dem på ett snyggt sätt. Ja. Så det går ju att göra liksom. Men Nej, absolut. här tyckte jag inte att man riktigt får till det. Men som sagt, snyggt gjort. Alltså snyggt tecknade och sådär. Men inte 100% manus riktigt tyvärr. Attans. Ja, men Oh du har well. ju läst lite grejer också Fredrik. Ja, Du precis. berättade om Jag det. kan take us out på, jag tror jag pratade om det tidigare med Friday som var Just det. bokrefynd. Ja. Och det här, alltså, jag, på tal om, vi pratade om tidigare om saker som går under radarn, det här är det ju helt missat. Trots Ja. att det då är Ed Brubaker, ja det är Ja. bingobrickan igen, och Ja. Ja. Marcos Martin som tecknar med Muntza Vicente. Men det här är liksom, nu ska vi se, att det, visst är det, jag tror det här måste vara utgivet på hans, det här endast online, Ja, just det. Den börjar ju som en online-serie, så det var exakt, därför som slog online-serie. under vår radar. Det är någonting, precis, det är nog därför som vi har missat det. Men det är Ja. Image ut den här, precis som de gav ut The Private Eye, som Just det. Marcus också tecknade då, men då var det Brian K. Vaughan som skrev. Ja. Och den är också en sån här som många missat, men som är kanonbra och supersnyggt tecknad. För alltså, Marcus Martin är verkligen, han är svinduktig alltså, jag vet inte hur Ja. mycket vi kan få i bild här. Men Ja, just det. det är mums, han gör jättecoola alltså personporträtt. Ja, just Han har en det. cool stil, det är skitsnygg färgläggning. Och storyn är, det här är två nummer, jag ska bara så du vet, det är två volymer men det är bara tre nummer i varje. Så det här är motsvarande en TPB kan man säga. Jag tror det här var Ja, just det. allt. Och det visar sig att det inte alls är allt utan det kommer en till volym. Ah, ja. Och kanske ännu mer, vad vet jag. Och det var jättejobbigt för mig, för det här var riktigt trevligt. Alltså det var Okej. riktigt bra. Jag tänkte att det här är väl inte bagatellserie, det är någon slags, jag vet inte vad. Det börjar som en sån här parafras eller pastisch nästan på, ja men du vet, inte fem böckerna, alltså det är ungdomar, Just det. Scooby-grejer, det är ungdomar som är ute och löser någon slags mystiska fenomen som ibland faktiskt är mystiska och ibland inte mystiska, du vet, sådana grejer. Alltså Ja, jag det fick här är lite ju en Shades of jättestor Velma genre. faktiskt på bilden du Exakt, du visade det är upp lite där, ja. sådana så här blinkningar. Så okej, okay, det är någon sån grej, det blir kul. Och det är liksom grundkonceptet, men det utspelar sig lite efter att de har haft, det är liksom historien. Ja, vi har haft det här, det är ett team, det är en kille och en tjej som har haft det här lösa brott tillsammans med polisen och kommissarie ditten och datten brukar Ja. hjälpa till och sådär. Och det här är efter att tjejen som heter Friday då, som är vår protagonist, har liksom brutit upp lite och kommer tillbaks till stan efter att ha börjat på universitetet. Så hon har varit borta några månader och kommer tillbaks. Det känns inte riktigt som vanligt. Så Okej. och direkt blir det så här, ja okej, okay, Brubaker är skitduktig på att skriva karaktär. Han är skitduktig på att hålla alltså spänningen uppe, att det finns ett bra mysterium.
Och att det finns någon slags känslomässig spänning mellan de här karaktärerna, som är lite så här, det är något oförlöst här. Som är, ja, men han bara visar på att det är djupa karaktärer fast de ser ut som inte det. Och ja, nej, men jag, och sen så blir det mysterium och så vidare. Jag vill inte spara någonting, för jag tycker faktiskt att folk ska kolla upp det och läsa den här, för jag tyckte den var mycket trevlig. Det är som en äventyrsserie med en, alltså elevated, kan jag använda någon slags sånt ord, men ja, lite högre verkshöjd. Det finns betydligt, okay, mer känslomässig punch, och det är lite grövre stakes. Det är väldigt tydliga Lovecraft blinkningar yes. Och det är så mycket mys på så många olika plan. Och hon, den här Friday, är skitcool tjej, som man liksom, man vill hänga med det här gänget, och det händer mycket grejer. Och så liksom, som grädde på moset, så är allt så här svinsnyggt tecknat. Alltså det är verkligen, ja, nej, jag tyckte det var otroligt trevligt. Och sen när jag trodde okej, men nu, okej, nu wrap it up, nu är det slut, och så var nej, det är inte slut alls. Jag måste vänta till typ, ja, men augusti eller någonting. Alltså, det känns jättetufft där. Ja, nu har du ju redan trade-weightat ganska rejält, så det var ju hårt alltså. Ja, för det, ja, för det här första volymen var från 2021, tror jag. Ja. Så att, ja, nej, jag tror det är helt klart det här är någonting avslutat. Men nej, det är fortfarande pågående. De kanske gör det här vid sidan av andra grejer. Men det var en riktig, ja, jag tycker det var riktigt, riktigt bra. Och det är kul också, som Private Eye gav sig ut och var så här superkonstigt, så här avlångt, coolt format. Ja, och det här just det. Är lite, det här är lite mindre istället, så att det är mer som en sån, ja, men det, ja, men det är som att det ska vara en liten sån här fembok. Alltså, femboksaktig. Med klassiska pop-upplagorna med foto-omslagen. Så jag tyckte det här var skitcoolt. Det var verkligen överraskande bra. Och väldigt lätt att bara plöja igenom och mysa loss. Jag kanske borde ha förutsett det när jag såg vilka som faktiskt jobbar på den. Men jag tänkte, det här är man bagatell, aldrig hört talas om. Nej, toppen, okay, toppen bok. Ja, så ett, stark rekommendation. Den finns säkert online då, gissar jag. Så att, jo, om man, lär det väl vara i alla fall. Ja, ja. Så om man är lagd i hållet så kanske det finns. Men för nu så håller jag mig till min Marvel Unlimited för online-läsning. Ja, just. Yes. Ja. Ja, men Freddy, ska vi göra lite, ja, vi kanske bör avrunda här som du sa, men vi kan väl vi har ju så uppdämt, det var så länge sedan vi spelade in, så att det är mycket att prata om. Okej, har du något sista här då? Vi kan ju teasa lite om grejer som jag kommer fortsätta på Beware-spåret. Så jag läste den här, jag också hitta helt nyligen Beware the Creeper, alltså en 90-tals Vertigo-fortsättning av Ditko fantastiska figur The Creeper, fast i annan tappning då, av Jason Hall och Cliff Chiang, som ju främst du har läst mycket grejer av. Va? Oj. Ja, fem nummer som jag kommer att läsa till nästa gång då. Intressant. Sen, ja, sen trodde det dig, men jag har faktiskt läst en Deadpool-serie som jag tyckte var bra. Oh my god, det här hade ingen på sitt bingobricka, kan jag säga. Nej, exakt. Ibland måste man ju kocka, men då, för att inte göra folk besvikna. Men jag ser ett ord där som är lite, skvallar lite om varför du har läst det. Ja, den tog pulp. Pulp. Japp. Och så är det ju förstås då, det är ju omslag av Jay Lee, va? Nej? Ja, det såg ut som det. Vad heter han? Ja. I alla fall. Men det var ju förstås Lawrence Campbell som tecknar själva serien. Och det var ju han som gjorde att jag köpte den här. Larre. Ja, och upptäckte att det här var ju faktiskt bättre än jag hade vågat hoppas på. Det är ju mer en kalla kriget-serie, utspelar sig strax efter andra världskriget och sådär. Så att det är ju, det är ju inte det här vanliga bryta fjärde väggen ironiska Deadpool som håller på och pratar om snabbmat och kötta folk och så här, utan det här är mer en straight up agent story, och det passar ju mig mycket bättre, måste jag säga. Oj. Så den kommer ni få höra om i nästa avsnitt.
Men jag ska väl, ska vi se, fasen, ja, som Freddy säger, vi har ett uppdämt behov av att snacka om det här. Så att fan, jag river av en till faktiskt. What? Vi skulle precis avsluta, Ja, Anders. vi skulle ha precis Håll av, sorry, men en stanna Marvel. pressarna. Jag har läst en bok av Ja. Otto Binder som kom tidigt 70-tal. Som är alltså det är en roman helt enkelt. Det är inte en serieroman, utan det är en Det är vanlig roman. vanlig roman. Ja, med The Avengers Battle the Earth Wrecker. Och ja, det här är ju, Otto Binder var ju en fantastisk författare som ju bidrog en massa till, han har skrivit väldigt mycket science fiction, han skrev en massa Shazam, eller Captain Marvel då. Ja, här tar han sig an då Avengers, och det är ju, ja, det är lite så här skönt cheesy variant av första upplagan av Avengers då. Ja, det är ju Wanda Maximoff och Quicksilver inte med, fast de är på omslaget, men däremot så är ju Wasp med då, och Iron Man. Men det här är ju också klassiskt för den här typen av böcker, att alltså Ja, exakt. omslagen och innehållet är såhär, nej, Nej, det precis. matchar inte. De Nej. där omslagen bara köps liksom på något sätt. Ja, exakt. Men det var ju kul läsning. Den är ju, ja, väldigt tydlig tidsanda sådär. Det är som en analog för Kang, kan man väl säga, som de slåss mot här. Det är en tidsresande fuling som heter Kartz, med två Z på slutet, som kommer till jorden och ska utplåna vår planet då, för att långt in i framtiden så är det folk från jorden som stoppar honom från att få att då ta, ja, herravälde över hela universum, och så kan man ju ta det. Så han åker tillbaka i tiden för att rätta till det. Men då räknar han inte med att han skulle stöta på Iron Man och gänget och Captain America och sådär. Det blir fight-scener på olika exotiska ställen och sådär. Här kan man väl snacka mer om en bagatell, kanske. Men jag ska ta och läsa lite som motvikt då, lite Avengers-serier från samma period, för jag har ju en del sådana samlingar som stått i hyllan ett tag. Så får jag jämföra och återkomma helt enkelt. Men jag har blivit Coolt. sugen på att läsa mer av Otto Binder ändå, även om det är ganska så här cornball-dialog emellanåt. För att Jag kan det är tänka ju, mig. här är ju Hawkeye, är ju den snubben som ska hålla på och kivas med alla hela tiden. Och Ja. en del av hans, när han ska ha så här jive talk, det är ja. Det funkar väl sådär, kan man väl säga det. Det låter jättekul det Ja, här. men i Oh vilket my fall som god. helst, så är det ju med slang, va? Ja. Men ja, sorry, nu drog jag ut på tiden lite mer. Men innan vi går då, så ska jag väl, för er som inte kan få nog av att höra min vackra stämma, så finns Ja. det ju på lite andra ställen. Min kära vän Mattias Indy Pettersson har ju återupptagit sitt fanzine som han startade för lite mer än 20 år sedan, men Härligt. nu i poddform. Ny moral heter det. Finns överallt där ni lyssnar på poddar, och han har en Patreon för detta. Det kanske vi också skulle starta, tänker jag, Freddy, för det tyckte ju Indie att vi skulle göra, men vi bara, nej, men Ja. vadå, det är väl ingen som vill ge oss pengar för det här, men det kanske man inte, kanske man ska, vad ska vi tar Indie på orden, och så kan väl vi pynta hans Patreon och vice versa i alla fall, så får vi Ja, in precis. lite Så pengar. att vi byter lite. Ja, Ja, men i alla absolut. fall så kanske vi får några pengar till några tidningar i månaden i Det alla hade varit fall. trevligt. Ja, men ny moral som sagt. Jag är med i något inledningsavsnitt där som finns ute nu, och sen så kom fira Indy sin födelsedag i fredags var det väl, med att Wow. släppa två avsnitt. De två första riktiga avsnitten. Ett där han snackar med Gustav Broms, som är en fantastisk konstnär, som jag hängde lite med i Köpenhamn för 1,5 år sedan, på en konferens där vi båda presenterade lite grejer. Och sen så andra avsnittet så snackar han med vår vän och prenumerant. Och nu märker jag att jag Nej. babblat för länge här. Ja, det är alltså där jag ska säga, när vi spelar in där, klockan är ganska mycket. Ja, det när börjar närma sig midnatt, men ja.
Ja, fan, jag är helt tappat min vår Det, så käre här går vän. om man släpper två avsnitt på en gång. Ja, precis. I alla Total fall, du vet, mental overload. det har kommit en remake på Frankenhooker, Brian Henenlotters film, som heter Poor Things. Ja. Och den snackar de om i det här avsnittet. Jag gillade Poor Things som 17. Ja, ja men fint. Ny moral heter den. Ny moral och det är ju, jag får helt enkelt få ta den här kulan och be om ursäkt att jag tappar namn här för att det är för sent på kvällen. Vi ska se om jag kan fiska fram där. Ja. Claudio Marino är det ju, Ja, Claudio är herregud. det ju, fan. Ja, Claudio. förlåt Claudio, jag ber verkligen om Wow. ursäkt. Men i alla fall, Claudio Marino och Indy snackar Poor Things. Underbart. Ja, så kolla in Ny moral. Vi ska väl vara med. Vi har blivit inbjudna till ett framtida avsnitt som vi ska spelas in här framöver. Vi får se när det blir av. Ja. Vi ska synka alla klockor och Vad sånt. pratar ni om i ditt avsnitt här? Ja, då, jag vill Avsnitt bara bidra med noll. en. Ja, men vad tänker du på när du hör ordet ny moral? Så frågar en väldigt jävla massa folk om detta. Så bland annat Ah, jag jag fattar. och min kära vän Karl Abrahamsson är med där och Oj, Per oj, oj, Faxneld. okej. Ja. Oj, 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 det Och känns lite som ett tema här. Oh ja, boy, jo. okej. Wow. Så att Wow. det, ja, jag rev av vad jag tänkte på när jag hör ny moral då. Och så att ni Nice. får lyssna, för att få höra det så får ni lyssna på avsnittet, tänker jag. Så jag inte Kul. spoilar dig genom att dra det här också. Så kanske vi dyker upp också sen. Ja, Det blir bra exakt. det. Strålande. Sen så ska vi väl, innan vi sätter helt punkt, och så ska vi väl tacka som vanligt då Andreas Stellan för vinjettmusik och Jajamän. Joakim Hanner för högenillustrationerna som ni har sett här. Precis. Alla illustrationer man ser. Och man kan nå oss på hogavserier@gmail.com. Vi har Japp. en hemsida, hogavserier.se. Japp. Vi har ett nytt Instagram-konto. Det är väl där vi är mest Just det. aktiva. Vi brukar lägga upp på Facebook också förstås. Ja, just det. Men Instagram är väl där vi satsar utöver YouTube, där ni borde vara. Och, Ja. vad heter det? Like, share and subscribe. Allt sånt där. Ja, men exakt. Det ska ni göra förstås, ja. Vad heter vårt nya Instagram-konto nu igen? Det heter typ ogavserie_podd eller någonting. Ja, just det. Någonting sånt. Det låter bekant. Ja. Ni hittar oss där helt enkelt. Ja. Kommer ni också läsa The Master Race med oss när det är dags? Ja, det tycker jag. Ja, Det vore ju kul. kommer frågor om Frank Miller och The Dark Knight, The Master Race till oss. Ja, Det här ser jag precis. fram Hur emot. tänkte han med den kvinnliga anatomin i den här serien egentligen? Det är en riktigt intressant fråga. Ja. Ja, Oh. men stort tack för att ni lyssnar och tittar på oss. Stort tack för att det blev ett riktigt matigt avsnitt som sagt, för att Det vi är bra det. inte fått kommit samman i gammal på ett tag. Men Nej. fram till nästa gång helt enkelt, så vad kommer vi göra till dess? Läs mer serier. Exakt. Så. Ja, men det där blir väl bra, tror jag. Thank you.